Och först ut är alltså Olsberg som för närvarande bara väntar på att få köra igång säsongens första program. I startgroparna står också unga uppfinnare, slagerartister och Smokey. Ja, ni minns bandet som skrev låten Living Next Door to Alice. Och så blir det dolda kameran och en massa andra upptåg som det brukar bli när Olsberg är närvarande. Mycket välkomna till nypremiären av Olsberg för närvarande i direktsändning från Göteborg. Och det ni nu ser framför er i folkhemmet, det är den nya typen av svenska programledare. Lite tunnåriga, lite till åren komna, lite runda. Det här är den nya trenden, ska ni veta. Det är Salle som är med, precis som vanligt. Och den här gången är också Lasse Kronér med som programvärd. Vi har dessutom bandmaskinen, mina damer och herrar. Faktum är att jag tycker... Vad säger du? I intro så, när du kommer indansande här, du har liksom lite förlegad stil ändå. Alltså jag står kanske lite mer för det nya. Man får lite mer vara med. När man dansar så är det nu mer man går ner, va? Nu vill jag se dig göra detta. Nej. Jag kommer igen nu. Nej. Jo, men det ska vara... Kom igen, gubben. Fram. Det var så mycket dans, det som är ut som en säl. Va? Nej, jag sa ingenting. Säl? En säl påminner du mig om. Jag hade ju inget val. Ska det vara på det här sättet nu när du ska få vara med, så vet jag inte var det tar vägen. Jag har ju sett här, mest beroende på det faktum att vi redan har förberett det, att de gamla uppdragstagarna, de från serien i fjol, finns här bland publiken. Mycket välkomna. Och nu ska vi ta och titta på deras uppdrag, så ni får er följande till livs. Lennart Samuelsson till att börja med. Backhopparen som smyger upp runt hörnet. Sen har vi Bojan Ros och Pierre Cederberg som var i Amsterdam och träffade en hippie, minns han. Därefter forspaddling i Nottingham i England. Kate Brage och Anki Holmberg. Så där såg det ut. Till musik av I Can Not. Därefter snowboard från Vemdalen. Det är Mats. Men här kommer en flicka som kunde, Maria Magnusson. Isklättring i Klövsjö. Thomas Tell heter mannen. Och så avslutar vi med detta fina par. Carina Tukia och Gunnar Olsson. Träffade Anders Limpar, minns han.
Men i den här serien blir det alltså ytterligare uppdrag och det blir en väldig svårighetsgrad på dem. Skulle du kunna tänka dig att göra något? Aldrig faktiskt. Jag hatar sånt. Alltså, jag kan inte ens gå upp för en trappsteg utan att få svindel. Alltså. Jag hatar såna här grejer. Salle, inte... är det roligt att vara med igen? Det ska inte vara med. Mycket skoj. Du har förberett dig ordentligt? Ja, i stort sett som det går. Som det går, ja. Ja. Och du är inte nöjd över att få en sån här liten programvärldsposition, va? Ja, det var ju det jag krävde i kontrakt. Kommer jag så kommer jag som värd. Ja. Kommer han så kommer han som värd och alla insåg att han också var värd det. Nu har vi också aktiviteter i studion här. Vi brukar ju alltid ha det vid sidan av bandmaskinen. Den här gången är det Letterface. Det är två stycken flickor som heter Eva och Kristina Nilsson. Det är systrarna som är ägare till ett företag som framställer personliga brevmärken till alla våra gäster. Och det är ju strålande att se att de kan lyckas i dessa tider med att producera saker och ting som människor vill köpa. Det är väldigt trevligt. Skulle du vilja ha ett sånt? Absolut. Jag räknar nästan med att få ett sånt. Ja. Finns den typen av kuvert, tror du? Nu är det igång igen. Nu kör vi. Ja. Sergej, är du nöjd med öppningen? Ja, jag tycker verkligen att du har fixat upp det i år. Det är lite... Ja, är det... du är modern och stilig. Ja. Är det lite groovy också? Ja, det är det. Verkligen. Finns det något nytt sånt här om du? Oh, det är så svårt. Vi får hitta på något. Ja, vi får göra det. Det får vi göra. Vi förändras ju allihopa, Sergej. Och det gäller kanske inte i lika hög utsträckning du och Salle och jag och så vidare. Men trumslagan som tittar på Thomas Olsson, hur han ser ut idag. Och ha kvar det här utseendet i minnet och bara beklaga det faktum att ni har sett honom. Så här såg det ut för några år sedan. Jaha. Var det jag? Tog du bort det självmant? Ja. Ja, du sa ju att det var inne nu med den looken som är lite fetare och lite mindre hår. Så jag tänkte att jag köper den. Vem var det som skrattade åt det? Vem var det som garvade så högt? Vem var det som skrattade så högt åt det? Vadå? Ja, vi får en närbild på den personen. Så vi vet i fortsättningen vad vi ska hålla koll på. Vad vi ska rikta våra attacker. Ja, men. I den här programserien den här gången som kör under 8 stycken veckor fram till finalen den 4 mars så har vi som ett genomgående tema att vi tar upp gamla svenska melodifestivallåtar. Och det är någonting som ligger dig varmt om hjärtat. Du är intresserad av det? Jag alltid älskar slagerfestivalen. Alltså. Alltid när det var slager förut så satt jag och tittade hemma då på kvällen. Lärde mig alla låtarna, nästan kunde texterna sådär. Så gick jag ner på vår baksida på gården då hemma och så ställde jag mig framför alla människorna som hade satt sig i gungorna på sandlådan. Så körde jag igenom alla låtarna så. Diggade. Så jag vann varenda vecka. Det var glasspinne. Jag hade tagit upp en glasspinne och körde så. Så då fick de rösta på mig och så vann jag igen. Ja, det var lysande. Ja. Men du kan allting om det också? Ja, inte allt, men jag kan en del. Jag är intresserad. Jag tycker det är roligt. Vet du vilka som vann Melodifestivalen 1986? Mm. Den svenska... På 10 poäng. På 10 poäng så vann Lasse Holm och Monica Tunell. Den svenska uttagningen. Den svenska uttagningen. Ja. Vem vann? Den stora. Ja. Det gjorde faktiskt en polsk tjej som heter Sarinczo Kurentusz. Men hon försvann senare. Hon kommer inte ihåg vad det blev av henne faktiskt. Hon är helt borta, ja. Precis som du är. Det var Sandra Kim. Jaha. Ja, 14 år var hon då. J'aime la vie. Okej, den gamla slagdängan. Ja, den gamla J'aime la vie, så långt vara. Ja. Den svenska melodin som var med där var ju alltså Monica Tunell och Lasse Holm. Mm. Det hände något speciellt där uppe. Vi ska ta och visa er en video från det aktuella tillfället. Och det handlar alltså om 1986 och Bergen.